Varsågod och börja. Jag heter Eva Gröndahl och jag regisserar den nyskrivna musikalen Camera av Staffan Aspegren och Jan-Erik Säv. Den här musikalen, för mig handlar den väldigt mycket om en skådespelerska, förstås, Ingrid Bergman, som till synes har allt man kan önska sig här i världen. Men trots alla framgångar för Ingrid så är det arbetet som hela tiden driver henne. Det är då när hon arbetar som hon känner sig som allra mest som sig själv. Och den här brinnande lågan hon bär inom sig kommer att föra henne ut på villande hav. Så ikväll åker vi på det där villande havet till vulkanön Stromboli. Ja, nu vill inte jag berätta så mycket mer för att jag tänker att ni måste komma och titta på det här.